jag säger sluta så slutar han inte ibland, men sen när jag säger sluta en andra gång då slutar. Jag sa ju det. Säg vad är det? Folkförsamlingen. Men vad är det då? Säg vad är det? Jag vet väl inte. Du vet ju det. Ja, men det är väl typ att folk samlas kanske. Här, 77. 77. Jag slår upp. Du slår upp. Folkförsamlingen. Fast jag tror det är för romarna. Så det är för romarna folkförsamlingen. Ja, i och för sig. Skosax. Vår dans är mycket roligt. Ja! Filmar du med din telefon? Ja, för man kan så. Man kan möjligtvis. Vad trodde du att jag filmade? Filmar du nu? Tjena. Lilla. Tjenare. Tjena allihopa. En tema. Oh yeah, nio. En ens. Jag skulle inte göra mer än film. Okej, lägg efter, förlåt. Nej! Jag älskar dig jättemycket, Ida. Och jag är inte en kort hög. Ja, jag filmar en kort hög. Det är jättekul att filma. Aha, nej, vänta, vänta. Och så, jättefint. Angelina. Update on the Sangria and Tapas that's canceled. Guess what, smooth son of a bitch, just pick up.